Tina. Hej, jag har just sett ett tv-program som handlar om coola telefonitjänster. En av användarna, Neo, har demonstrerat flera intressanta prylar. Den som handlar om att förflytta sig i tid och rum var riktigt häftig. Vi ligger ju i teknikens framkant här på Banverket Telenät och nu skulle jag vilja veta vad det kostar att skaffa den här tjänsten. Och hur gör man? Vår kundsupport har öppet dygnet runt 7 dagar i veckan. Det låter nästan overkligt, det vet vi, men det är faktiskt sant. Din telefon innehåller fler möjligheter än du tror, men än så länge de lite mer verkliga. Ring 1090 så får du veta mer.